You see my fucking hammer up there? Yeah. Oh, you dropped your hammer. You know a lot of people. Very sociable. Yeah. Hello. Hello. Comrade Stalin wants you to tell him everything you know about the nuclear bomb. But maybe a drink first. Du hörru, håll den här jävla väskan och släpp den in. Nej men du, jag kan... Håll käften! Fan är du gubbjävel! You and your fucking pals, you are fucking dead! If you want to kill me, you better hurry, because I'm 100 years old. Trick! Vad fan, är ni på rymmen eller va? Jag fattar att det... Jaha, det. Det kommer en liten gubbe till. Alla. Ja, trevligt. Ja, det får vi väl se hur det blir. Lugn och fin! Lugn och fin! Fucking shit. Vad fan är den här? Det här är ju någon skär. Jaha, du. Det där kunde ju gjort ont. Ja, för att dö, det kan ha sina fördelar ibland.